lite obehaglig kanske den ser ut, en utopererad livmoder från ett får. Men den kan bli en viktig pusselbit för de som inte kan få barn. Det här är första steget till en labbodlad livmoder och steg för steg tömmer forskarna den på de celler som den ursprungligen var uppbyggd av. För att ta bort cellerna från organet så kan man sätta in så små slangar här i blodkärlen på livmodern. Och så pumpar man igenom olika typer av vätskor genom organet. Det är inte helt olikt tvättmedel man använder. Till slut finns det bara ett slags vävnadsskelett kvar. Sen fyller forskarna på med stamceller från den, i det här fallet alltså ett får, som man vill ska få transplantatet. Det här är bilder från 2014. Emily Erikssons graviditet var världsunik och den första i sitt slag. Så här berättade hon för nyhetsbyrån AP. I gave birth to my son in the same womb as I was that my mom gave birth to me, and that's like science fiction. Hittills i Sverige har 7 friska bebisar fötts genom transplanterade livmödrar och det har varit kvinnornas mammor eller systrar som har donerat sina organ. Men det här kan vara problematiskt eftersom immunförsvaret reagerar på den främmande livmodern. Kvinnorna har behövt äta mediciner för att inte trigga igång immunsystemet, något som inte är helt nyttigt i längden. Men om vi använder oss av patientens egna celler och sen bygger upp ett organ här på labb som sedan kan användas som transplantat, då skulle vi kringgå det här problemet med immunförsvarets frånstötning. Ännu så länge har forskarna inte planterat in en hel labbodlad livmoder i något försöksdjur. Men man testar och opererar allt större delar av organet. Nästa steg är på råtta och man hoppas på en lyckad graviditet. Sedan vill vi tillsätta embryon och se om embryot kan fastna och en normal moderkaka kan bildas. Och vi hoppas vi kunna se en normal fosterutveckling då. Med råttungar? Ja, det hade ju varit jättekul om vi kunde få råttungar.